streama det. Vad fan heter den? Sea of Thieves. Fan står det Thieves nu igen? T-H-I E-B-S. Ja, så är det. Spaning. Okej, vi närmar oss här nu. Det var en liten jävla ö. Jag måste nog dra ner seglet. Eller upp, rättare sagt. Men det kommer upp på den gamla jävla. Ja, det är skeppsbrutna jävla A-staft. Må? På ön. Kräk, det är staft där! Vill han stanna? Ja, jag är på väg. Vi ska kötta de jävlarna. Det är skelett. Det är skelett, Kräk. De har dött. Du ska staffa. Ja, i vattnet. Empty. The barrels are empty. Ah, cannonball. Ah, jag har kanonkula. Jävlar, kan vi skjuta? Hallå, skelett, jävel. Oh! Oh my god, vad badass pistolblås! Har du kollat de här lådorna, eller? Ja, tom, jag hittade en kanonkula igen, jävel. Oh shit, de hamstrar mig! Var kommer Craig? Ja! Land i sikte. Du högg ju ner allihopa. Just. Något guld där. Wooden plank. Ja, banana. Så, se. Har du karta? Cannonball. Ta allting va. Ja, får gå tillbaka till skeppet agens. Nej, nej, nej. Är det den här lilla jävlen? Ja, det är det. Det är den som ser ut som en skog, den var inte större. Nej, ja, men kolla här själv. Skogen där, klacken. Står det någonting på den? Det är ett kryss är det. Den är typ mellan. Där inte. Oh. Skägg! Skelett! Oh, död jävel. Det måste vara här någonstans. Ja, det är det, men den mellan. Kräk! Det är typ här. Oh. Fuck, vad skelett. De vaktar sin skatt med. Tryck på E. Nej, Q är det, Q. Så väljer du spaden. Åh, mer skelett. Åh, jag hittat den! Treasure! Yeah. Nu har vi den! Hur fan lämnar vi in den här då? Skilla. Jag får väl tillbaka till en bögen som gav quest. Ja, förmodligen. Kan man inte kolla i vad det är för god sak?
Hur fan ska vi få upp honom med den jävla stegen? Det är en bättre fråga. Du får skicka ner snören. Nej, gå. Nej, droppa dem va? Nej. Nej, jag gjorde inte. Nej, du tog dem på ryggen som en jävla kors. Lägg den här jobben. Jaaa! Nu åker vi tillbaka igen då. Ja, vad fan är det nu då? Kan köra dit. Northeast. Det är bara helt om. Där är skeppet, skägget kvar där. Är du som ringer? Snor det där skeppet? Inte nu, inte nu när vi har skött eller skatten här. Kräkt i natt. Det är en tankard för fan. Ja, jag såg det så. Grogg. Sitta upp och grogga. Kräk, det är ett åskmål där borta, sjönk. Hoppas du inte kommer hit. Borta. Borta vid det främmande skeppet. Ja, det är, men det ligger ju ankrat där. Ja, men det är väl någon som är på ön, tänkte jag. Ser ut som det brinner på ju. Kanske en lamp. Oj, fan. Det ser ut som brinner på skeppet med. Sådana där jävla lykter. Kör vi mot ön eller? Jag ser ju ingenting. East alltså. Nej, jag har aldrig hållit. Jag är på väg east. East, mitt emellan north och east. Mm, north east då. Det är hon typ. Jag ser något där åt den. Oj! Jävlar! Jaha, det var du. Jag trodde du blev skjuten. Jag var tvungen att testa. Ja, nu är bara att jag håller den här kursen rakt fram. Det är bortom den där jävla stengrejen. Vi är nu här, men det är inte den va? Nej. Jag är ju inte fan. Jag tror du mer bara är ett ring. Ja, men till höger. Ja, nej, nej. Det är någon sten där framme eller någonting. Ja, klipper. Cannon Cove. Och koll på grund. Kan vara det emellan där. Jag ser några träd där framme nämligen. Ja, det är nu som det kommer vara innan den visken.
typ vänster om den är nu. Vänster om ön? Ja. Fyra åt andra hållet. Jag såg någon var nu där på andra sidan till höger. I'm the king of the world! Det är Lonely Cove vi ska ha till. Jag minns inte vad det hette. Eller är det Sanctuary Outpost kanske? Outpost där då. Åh, fan. West. Mer West. Fan, det är en jävla hög. Tillbaka alltså. För det är West. Ta på min jävel. Ser du is? Nu ska vi se nu. Nu går jag på väg mot västern, nu är jag tillbaka. Ja, styr lite till... typ... northwest. Ja, tillbaka, aha, dit. Ja, men då är det där det lyser. Ja, förmodligen. Jag trodde vi skulle till en annan jävla ö. Eller jag vet inte exakt vilken jävla ö vi ska till. Men outpost låter ju bra. Det var ju där vi började i alla fall. Ja, det är dit vi ska börja. Har du laddat om kanonen? De sköt och slösade upp ett skott där. Men de var inte laddade från början. Nej. Utan det är de kanonkulorna vi plockade upp. Ja, men du har laddat om den menar jag. Kan ladda om. Fan, det kom någon jävla. Satan, vilka vindar. Unloaded, captain! Nice. Fan, det är fåglar där. Det är ju någon som har dött. Mitt väst. Det är fåglar som seglar över någonting. Är det som... ja, men det är ju för fan. Då är ju mot det där jävla gråsskeppet för fan. Men det är ju jättenära. Jag ramlade i! Ja, men nej! Nej, jag är sjuk! Hissa upp seglet! Fan, jag trodde att man kunde ramla ut så jävla lätt. Nej, jag sjuk hela hållet. Sänk ankaren! Satan ryckte till. Kom nu, sjuk! Jag tappar bort fåglarna bara för att... nej, jag ser dem. Omsjök! Fan, vilka vågor! Så jävla välgjorda! Ja, det var fan bra jag fick i den. Gammelt kadöver. Fan, är fåglarna nu? Där bakom oss. Det är något de är sugna på, eller? Någon som gick under storm. Jag ser ett skepp där borta med. Jag flyger för fan bönt. Ja, men det är samma jävla skepp som jag har sett hela tiden. Mm. Bygger de bort? Fåglarna. Det känns som de flyttar sig. Det ser ut som de seglar runt över ett ställe.
när det havet är så förvirrande. Fan, den där skeppet killar och seglen uppe och han har tatt och gärna, vet du. Jag ser inte vad det är, Skägg, jag ser dem inte nu. Vad har du? Ja, du måste veta bara när jag ska stanna. Styr lite mer höger. Du är nära, eller? En bit till. Alltså, jag vet inte vad fan de cirklar runt, jag ser inget i vatten. Du kan dyka och titta. Ja, vi har rakt över nu. Ja, om du skulle sagt lite innan. Ja, men de kom ju så jävla fort. De flyttar ju sig hela tiden. Ja, de flyttar sig. Ja, för nu är de skitlångt. Så långt har vi inte åkt segel. Vi har hunnit segla än. Nu hodar vi. Har vi det? Ja, och därför ska vi stanna Tina. Ja, ja, vi får simma dit, Ågens. Oh! Ja, de flyttar fan inte på sig. Ja, det är ett skepp då. Det är ett skepp. Ja, det är jävla det är ett undervattnet. Haha, scallywags! Rick of the hellbound mermaid. Jävla, hon har fått tugga kanon. Cannot store! Fan, har vi inte inventory drop? Massa jävla kanonkulor, det är såna plankor, skit! Massa plankor, vad jävla skadar. Ja, men det är nog bara en planka. Här är något. Fan, det är. Cannonball. Ah, Marauders chest! Haha! I got the treasure, matey! Ta den. Måste ut därifrån, jag tror. Jag vet inte. Jag tar inte ut. Oh shit, jag måste ha luft. Jag med. Jag är på väg upp. Det fan inte jag. Oh shit! Kom igen upp! Jag vet att... Oh shit! Han kett steg, Skägg. De har varit här länge, de har koraller på dem. Och ännu mer skatt att ta i land. Lägg han där vi har med andra skatt. Kör vi tillbaka till basen. Får vi då välja. Ska jag nås. Bra. Skrämmer varje gång. Jag tror det är något gunde på. Ja, här finns cannonballs. Ja. 40 cannonballs. Jag är redo för strid. Nu kör jag north eller rätt då. Nej, det är nu ändå till vänster. Ska vi se hur väl du lägger an den här jäveln. Va? Ska jag lägga an den här vid brygget? Men då måste du stakta ner och höja seglet. Jävlar, vilka vågor. De drar väl nu kos rätt duktigt, de här jävla vågorna. Var beredd på seglet, tror jag. Ja,
Aye, Captain. Är det till vänster kanske men. Höj halvvägs. Höj resten. Gick snabbare än jag trodde. Kuk. Släck han, släpp ankaret. Perfekt, ja. Perfekt. Ren och skär jävla panik. Nej, vi kan gå på pinnen ut nu. Ja, men jag ska bara... Ja, ta med skatten. Fan, vilken anläggning. Då har vi väl sin kista att ta med till guldgubben, som man vill ha. Om det är han man lämnar, ser vi inte fan. Skramla fint i kista. Ja, en välfylld. Fan är jag? Mm. Var inte här, typ. Nej, jag är här borta, jag står där. Snikna jävla. Sill. Ja, ta det. Fick du att vi sålde dem, eller? Ja. Gud. Fan, han har doppat sina fingrar i en jävla guldgryt. Shit, vi fick ju packa direkt. Men jag fick inga cash! Fick vi rätt för dem, jävla? Oh, ja. Fyra. Men jag fick inte ett öre. Jaha! Grants access to gold, Pyrgon voyages. Hur fan får man cash där genom att spela? Jag tänkte vara att man sålde de kistan. Det var ju säl. Han lurar oss en jävlen! Cool som hans guldnäsa, guldnäva. Ja, han är ju med guld som helst, han behöver inte ge något. Your word can only change if you voyage for us. Prepare yourself to use for an enter or treasured cup. De köper samma då, Agnes. Men den där rom. Nej, jag har ingen av. Nej, men det är för att vi inte har gjort det. Jaha. I guess. Kan det vara. Men det är jävla, vi borde få pengar för det där. Man känner det, ja. Hon är en jävla tung pengalåda. Vi gav han två skattkistor och fick ingenting på hans känner sig. Vem fan är piraterna liksom? Åh fan, det var livet på att drunkna och skit. För ingenting. Lite rep. Så dumpar lite våra lådor nu. Vad fan hittar du kanonkulorna? Alltså? Ja, längre ner. Nej, de står här uppe på dyk. Men det går bara take cannon, de är fulla lådor. Men jag kan stå där med här. Stor wooden plank, det är väl någon på att sjunka. Equipment chest har vi här. Simma vad vi har, okej. Okay. Kläder har vi här. Pandan då. Yeah. Vi har grogg också. Får inte glömma grogg. Och var du hittat kanonkulor och sånt? Ja, där. Kan jag lägga ner dem jag har? Fan, du surplar. Tyst ju, simtiden. Ja. Jävla rapar de här. Just det, vi måste välja ett mission. Samma jävla igen just nu. Lägg ut. Fan, vad fan! Jaha, jag spelar för jag är full så kan jag inte spela i det. Jävla full jag är. Satan, den här groggen.
fan var det groggen den? Fan vad busar. Satan. I helvete. Kom igen Quake, lägg ut ditt papper. Men jag är för full, jag kan inte stå still. Hur fan börjar du spela på nyckelharpa? Tryck på Q och sen more. Sen är de där. Och jag kompass i näven. Här har vi sin klocka. Ja. Åh! Oh! Jag var ju med bättre än dig. Så, jag lägger mitt papper här. Vota på din då, eller? Nej! The stash of Captain Bones. Fy fan, den där groggen slog hårt. Fy satan. Ska jag till samma jävla ställe, I guess. Nej, det är en annan nu, jävel. Det är en annan nu, jävel. Ja. Vad är det? Vad fan är det för jävla ju? Mulla, vad fan. Där va? Nej, kan inte det. Skolla på lappjäveln igen. Nej, den tjockar ju toppen. Säkert en liten jävel. Vänta, upp där. Lite till höger. Upp, snett höger. Lite. Den salty. Nej, det var inte det. Den här var ju mer lik då. Den i mitten där. Jag får sätta den heller. Säker? Jag håller uppe kartan. Den är inte, det är inte samma ju. Nej, de är delade på mitten. Ja, men det är den! Nej. Nej, det är inte den. Det är för mer skubb på den. Kan man sitta var det finns lite. Kraken. Där ska vi nog inte vara. Där! Lonely Isle! Där är det. Shit, vi kan marka. Kek. Ja, men det är ju typ där vi varit. Kolla, vi har segat på rutt! Ja, fan, jag har gått lite upp på det. Ja, kör du eller? Vad ska jag ta sig ut ur det här jävla... Just därför! Fyra hårt salta åt vänster. Eller ska vi väl plocka med oss... Men jag kan köra om du vill, det kvittar. Nej, nej, fan det går att kolla. Du ska väst eller east. Om du håller kursen precis. Lite till. Lite till. Fortsätt lite till bara. Lite till. Lite till. Lite till. Lite till. Där. Rakt fram där nu. Det är fåglar, men det kanske var de vi var vid. Jag tror det. Är det den jävla ön som är rakt för över det? Ja. Droppar,
Det är skelett på ena sidan nu. Det, om du ser var skeletten är. Så ser jag, vänta. Nej, vänta här själv. Det är på den breda sidan i alla fall. Förlåt. Det är inte på den sidan du är på väg till. Nej. För det är inga små öar utanför. Hur fan det är det? Okej, det är där du är på väg. Borde då. Nej, vet fan. Vad klärar skiten nu då? Jag ser. Det är ju här. Ja, det är det. Det är det. Det är här de är typ. Det här får vi gräva. Ta fram spaden. Ja, hittar den. Igen första hugget. Det blir gräva, sjöng. Kom igen, nu sticker vi. Fan, det är skeppet så. Jag ser glad att vi väger utan oss. Kan man tugga banan i vattnet? Ja, ah, Leninade. Vi ska nordväst. Northwest it is. Stån. Stån. Nu kör du väl sydväst? Nordväst. Men det är berg där typ. Kan inte köra rakt där åt den. Då går vi på grund i bergen. Eller jag kan gira tillräckligt mer på grund. Rakt fram, där. Jajamän. Nu lite din hög. Eller skeppets hög. Nu är rätt mö, för nu kör du till nordväst lang. Fan, det blåser så i helvete. Vågar som fan. Thank you.
Fan, nu drar du för långt till söder. Fan, nu drar du söder. Norr nu, norr. Jag måste dra upp seglen. Ja, så. Rakt fram. Borde du se ön? Ta ner han. Kommer en kräsig gubbjävel. Girige fan. Det är ju ingenting. Fick vi något? Vi får inga pengar, vad är det? Jag får inget guld. Så du är fel gubbjäv. Men då måste du gå till fabriken. Kan inte vara till fabriken. Prove yourself. Jag måste ta level 5. Det är en stash. Vi kan ju ta ett quest till. Vi gör det igen. Mm. Vad nu? Counting your coins. Som jag tar. Mm. Men du bara hade tagit de där pengarna för oss själva så vi kunde inte leva lyckliga resten av våra dagar. Ja. Vårt lilla skepp. Screaming cat. Heter den det? Får du döpa den till det? Jag gjorde det just inofficiellt. Ja, men borde fan kunna döpa den. Han har varit jävligt bra namn. Människor. Boat. Den jävla ön igen. Du är säker? Det var samma ö till klimatiska rummet. Men då har du inte varit innan. Vi fick ju två olika. Och nu är det. Fan är den jämn? Jag ser den. Jävla. Boulder K. Okej. Okay. Då ska vi nord... Öst. Ja. Short Captain är din törst igen.
Håll lite koll där nere bara så vi vet att vi åker. Håll kurs! Till och med dra tillbaka lite mot visst håll. Eller north håll, men typ där någonstans. Catch! Fan fick vi det av? Nu är den bara dyker upp. Nej! Det var löning. Jag var mer cash. Ja, men nu är vi ändå typ det. Det är för jag spelar musik, jag vet. Ja, man håller kursen upp. Han var tvungen att sälja det kanske. Cashen. Eller guldet. Han är ju som en jävla guld runt om. Ja, men han kanske säljer det till handlare. Rakt north nu. Jag vet inte fan. Fan, det laggar. Laggar det för dig? Nej. Hur vågorna fan laggar lite? Ja, för det är fan jag spelar det jävla rockspel. Ja, det är fan sånt än. Man började då släppa anker. Inte än. Släpp skiten. Kan jag fan är på öjävlarna? Här på den stora ön. Där de är typ. Här är vi ju. Nice. Men ta, jag vill ta ramma eller spana. Later bitches. Gillar att vi har fylleskeppet med för den jävla tatueringen eller vad. Oj! Fly! Satan, de har spjut och skit i sig. Oh my god. Oh yes. Fuck you, I am. Jag fixar det här. Fixar det här. Skikt och han har biffen. Kolla haj. Jag träffar han. Fuck you, I am. Det är kvar. Det är två med bröden och haj. Jag vill inte skjuta kanonen på dem jävla. Kräk, du skjuter ihjäl han! Ja, men det är en kvar. Fan tar han mig. Fick ju guld igen. Jävlar är det. Han är nog och säljer vår skatt. Jag ser han inte längre. Åh, nu ser jag fina. Safe. Se om du har någonting här jävel att bidra med. Fy fan, du har haft ett hårt liv. Som i harpun. Stackarna. Vi gav oss på fel pirater, vad jävel. Har du vad fan att du med på hajarna?
Southwest. Well, he's missing. He's on his seglet. Vad hittar du om ny ammunition? Ligger under däck. Nej, här. Rakt på kurs. Ja, det är nu en döga om oss, eller? Ska vi se. Eller är den rakt fram? Ja. Och med det är de som vi lämnat in för. Den ena fick vi 47 på för den första. Och den andra något på 100 för den vi hittade under djuphavet. Så vi ger 47 nu igen. Så det är det. Så vi får 47 av den här med sen. Inte vackert. Jag vet nu mässligt faktiskt. Jag har betat hårt för det. Vad jag har funderat på, hur kommer det sig att vi inte har sett min skepp? Jag har haft tur. Eller så kanske det bara är så att det kanske är någon... Jag har ju sett på dem som spelar online, så träffar jag andra. Det är weird att du inte sett en enda jävel. Bra, han lämnar in. Nu jävlar ramlar cashen in. Men då tar vi en svår här då. 68 eller? En bakgrund av Intation var det själv. Sticks to gold, Picard. Ja, jag tar dem. Come back soon. The stash of the lame. Come back soon. Okej. Okay. Så att jag ska komma tillbaka sen. Jag hade köpt skiten. Okay. Så. The ill forgotten loot of marooning moo. Den tar vi. 6 spänn. Yes. Ta det eller någonsin. Jag måste gå och pissa. Vadå? Som i grog. Ja, jag är på skeppet. Ja, fan, jag är på skeppet. Vi skulle ta en grink här. Vi måste fira. Ja, men vi ska iväg. Ja, men jag måste pissa. Vad gör du? Ja, men jag kommer aldrig komma till skeppet i det här skicket. Det är därför jag gick till skeppet och skulle supa här. Ja, fan. Perfekt krog här och grejer. Lämna din gamla vapenåge här. Alangkrabberna. Åh, fy fan, jag spidde på bryggan.
fan, jag kan inte gå. Åh jävlar vad jag spyr. Satan vad jag spyr. Satan nu. Jag har druckit upp allt som fanns på skeppet. Fan, har du tömt all grogg? Åh fy fan vad jag spyr. Jag drunknar om jag hoppar i vattnet. Så jag kan skjuta dig i foten. Fan vad jag spyr. Oh my god. Jag kommer aldrig fram till stegen. Klen. Jag kommer. Jag kan. Styrman. Det är fan en spy. Jag kan inte, jag är för dålig. Jag är för dålig. Gå pissa då din jävel. Gå pissa innan jag skjuter huvudet av dig. Pissa. Du skulle ju pissa sa du. Ja just det, jag skulle gå och pissa. Men jag måste bara gå ner under däcken, annars vinglar jag ner i hål. Se om man kan låsa in där. Eller? Kan du inte öppna den där jävla fyllecellen? Jag går inte. Fan, du har druckit upp all sprit. Den är empty. Nej! Du måste fylla på den igen. Fan, du skjuter på mig för helvete. Det händer ju inget. Skepp och hoj, skepp och hoj. Och nästa gång du ska väl dricka i barn får du inte krångla te. Ta nu när jag ska gå och pissa. Jag trodde jag skulle... Ja men jag trodde du skulle hämta en öl till köket. Ja i köket, men jag skulle gå och pissa. Ja, och därför trodde jag kunde hämta en öl så länge så fattade jag det så. Ja, och då var jag redan på väg. Ja, jag kom nu hit, nu ska du... Ia den här jävlen. Jag ska effa. Ja, effa. Ja, ändå hjälpt mig. Packa upp den jävlen igen och lägga igen. Du kanske också måste lägga ut den. Men jag har ingen.
får åka köpa en. Här kommer jag in snåp, jävla bjävla. Hello, Mr. Gold. Ta de där jävla för 34. Då har vi en och väg. Fan är du? Jag kan ju för fan att köpa skiten. Jo. Det står counting your coins. Har du inga coins? Klart jag har coins. I had a problem finding that, ask me again. Testa dem. Gå ur den menyn och gå in och prata med den igen. Men jag tycker det borde räcka att jag bara gör det. Lägg ut. Hur är det du gubbjävel? Nu ger du mig skiten alltså. Annars skjuter jag dig här på plats. Och tar ditt guld. Skjuter du? Nej. Gjorde du? Ja, jag gjorde. Vad fan, jag kan inte köpa dem. Why? Jag vet inte. Gå bak, gå bort en liten annan minut, en och en halv sekund. På sekund. Förmodligen att det är det jag ser där borta. Står där, där jag står där en stund. Miss. Jag kanske inte är aktiv på detta. Oj, helvete. Nej, jag ser att du siktar! Fan, jag gjorde din jävla labbkrabba. Fan, jag gömmer dig på däck. Fan är du, jag ser inte det. Skjuter som fan! Fuck, jag ramlade ner och bröt ner mig. Oh shit! Det var nära! Nu då, kan jag köpa din skit nu, min jävla tillskak uppgift. Köpte du den här för 200 G? Ja. Testa att köpa den. Och då fick jag gå undan en stund, det var därför jag sa det. Och sen... Ja, men jag kan ju inte ens köpa den, jag har ju testat att köpa allt. Vad säger du då? Ingenting, det står counting your coins, punkt, punkt, punkt. Hur mycket coins har du? I had a problem finding that, ask me again. Testa köpa någon av de andra jävla skit, du testa köpte allt. Jag har testat allt. Fan vad lustigt. Serverlag. Testa kom hit så... Ja, det är ju säkert serverlag för vi fick inte pengar eller? Får vi se om vi kan göra det, men det är konstigt. För vi båda votade ju på min, då borde den ju... Ja, men det kanske måste vara två. Ja, det är det jag tänkte, det var det jag tänkte, men det fick ju inte.
För du kan inte proposa något där va? Jo, ja, du kunde ju det, du är ju säkert därför då. Vota på min. Då votar du på din. Men du hade ju redan en half. Men du har ju den där pissiga. Vota på min. Det var du som votade på min. Nej, jag votade på din. Min. Jag votade på min. Och sen votade jag på den. Ja, och det är min. Så det är perfekt. Men varför hoppar den inte igång? Serverlag. Man vill inte ha han. Vi båda votat där. Serverlag. Så man kan köpa något mer av gubbjävlen. Fan, det behövs. Vi har ju redan staff. Jag tror inte ens jag rå med något mer. Ja, men han vill ju ta mina pengar hela bosset. Jag har inte rå med den sista. Shit, man kan köpa en ny spad. Man kan se satan. Ta mina pengar. Men du hade en. Ja, jag har 327 spänn. Det är det jag lyckas köpa, du vet den uppe längst upp till vänster då. Ja men den här jäveln låter ju inte mig köpa någonting. Man kan köpa någonting av någon annan jävel här. Något billigt helvete. Fan har du någonting i den gamla trollpacken? Men jag kan ju dricka den. Jag kan dricka men jag kan inte köpa någonting. Buggen. Fuck, nu går det knappt att dricka längre. Jag kan tänka mig att det är en lag. Något är nästan säkert. Men jag kunde köpa, men det tog tid. För jag får inte köpa mer! Jo då. Ja. Det får jag visst. Måste bara komma dit. Satan! Jag behöver mer drog. Och... spillde jag ut drickan. Spyr i muggen. Men köpa din jävla gubbjävel. Han spyr i muggen. Och jag ger mig mer kärngjävel. Jag går in och kollar på streamen jävla så fan. Ge mig mer dricka, kärngrävel! Får du hålla för näsan med kärngrävel? Ge mig mer dricka bara. Sticker. Jag måste köpa någonting. Ja, nu har jag nog fan nått gränsen då. Oh, nej då är fuck! Satan! Kärring, jag vill till att dricka lite bara!
Fan, så här ful skulle man bli, Sjöng. Man var nog inte vid liv i det här laget. Verkligen har njutat det här spelet. På beta. Gubbjävel. Fan är du? Slår jag väl den där jävla pengakåta gubbjävel. Försöker köpa den där jävla skiten. Jävla fil och så. Åh, du spiller på mig, din jävel! Lyssna på mig! Åh, det är grönt överallt! Sorry! Satan i dag! Fan, din bucka! Jävla, vi ska supa ner mig här i sorgen. Jävla fil då. Och kärn jävel. Fan vad full! Fuck, jag behöver mer dricka. Bästa våren är, du får dricka hur mer du vill. Han säger aldrig fan eller? Mer dricka, tack! Fan vad jag spamtrycker! Shit, nu börjar det röra sig sidled. Tack, nu kommer jag inte åt den längre! Kom hit, Kärring! Nej! Kärring! Ah, Davy Jones, luck! Shit, fuck! Typ! Ge mig mer att dricka! Du har beer! Delicious beer! Oh, fuck! Fan kom vattnet ifrån! Speed på golvet! Oh! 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 Rakt i ansiktet! Drick, Skägg! Det är enda lösningen! Oh, fan. Jag ser inte ens om det är något öl i mitt glas! Speed! Snapp på! Åh, du kommer ännu mer spy! Jag är blind! Du har lite spy, Sjöng! Ja, spy så det räcker att bli över! Spy överallt! Spy i min kopp! Drick så bara! Åh, nej, jag spyr i min egen kopp! Åh, fan! Kärringen! Åh, den jag! Så bråkt i nian! Ge oss mer dricka! Hon tappade muggen. Nej, men igen! Spyr mig någonstans! Kärring spyr! Men jag tittar ju på kärring, jävla! Jag ser inte honom! Nej, nu spyr du på mig, din jävla! Jag är helt blind! Jag ser. Men du har lite spy på mig. Fan, vad sjukt. Bästa barn, världsdåren. Åh, grog. Tänk så kostar de här glasen. Så kommer det en jävla... Köpa något svedruk. Alla pengar. Jag är skyldig att det. Åh, vadå? Nej! Fuck. Förlåt, jag är bara på spy. Mörker. Du har fått mig en gång i alla fall. Din blå spy. Ja, men jag måste... Jävla vindrutet. Jag måste hålla in en mellansak. För min gubbe springer ifrån.
Om jag står still så går de iväg. Så man måste hålla in i W. Och så trycker jag på F hela tiden och musknappen. Fan, det går ner sakta nu. Måste vi se om vi kan köpa. Om jag kommer ut. Vad är det i byn måste tro i granarna? Är de jävlarna tillbaka? Vad manen blev rätt såhär jättetidigt. Jag spittade i hela jävla stan. Vakna din jävel. Vad börjar nycklar till? Oh, well. Vad fan kan jag köpa? Ska jag köpa instrument? Nya låtar kanske. Jag kan köpa ett nytt ölglas. Och en ny hink. Spyhinken. Nej, det är nog som om man håller på att läcka i båten. Kan man andra av dig nu, gubbjävel? Du ser inte ro. Kan jag göra det? Guldbeklädde jävel. Buggat deluxe. Boring att det buggat kring. Fucking buggler. Goop, yeah. Trollski. Push the top, set. Stow right. Det måste jag undersöka. Jag gillar den. Graphics är legendary. Vad fan är du sjöng? Att dricka. Så jag kommer dit. Det står någon tjock jävla kärring här i alla fall. Hon fyller för syfte. Lagar kanske båten. Blir en nissning. Se vad fan är det. Min spia en sand. Fan, det går inte. Jag tänkte att man kunde dansa full, men det gick inte. För det är Zeta han trycker på. Det går inte. Fan, spinkärring. Jag dricker bara lite. Jag
klappade mig i nacken. Dansa. Varför går det inte, skägg? Jag är mer förbryllad över varför i helvete att det går att köpa. Jag menar ju det. Ja, tror du menar att du skulle dansa? Ja, det är väl jobbigt det med. Spybegubben kanske. Ask me again. Jävlar. Man vågar inte starta om eller? Kanske bättre nu block, men det tror jag inte. I vilket fall är vi ju stack. Jag kan åka, gå ut skeppet igen och testa om man kan starta mitt skepp. Han skit vid. Ska jag bara ner. Vänta till han nekar mig att jag kör. Nej, jävla gubbjävel. Ska man hitta något då? Det är bara random. Nå ut mitt papper då. Nå ut ditt papper då. Nej, det är fucked. Bara ut på din då, så vad som händer. Nej. Oj. Nu får det starta om då, vi har väl inget annat val. Jag tar live game då, guess. Beta, of course. Det här jävla friendsystemet måste de göra något åt. Fy fan vad jobbigt. Hoppas de släpper det på Steam. Nu försvann du. Kom nu igen. Come on.
Och ett fast att hemma. Otroligt. Jag står fortfarande starting. Jag vet inte, kan jag sätta sig in? Av anledning. Vad händer då? Nej, då blev jag ensam. Fan. Jag har startat om nu. Varför ska det krångla skänget? Ja, nu vet de att de har grejer att göra. Fixa servern. Och då är de med här nu. Sätt sig. Nej, pale cinnamon bread. Fuck. Är det för dig med eller? Nej.
Kom du in? Nej, jag har inte kommit in. Det står bara match me. Fuck Queen! Kan sätta sig i den. Mm, jag med. Nu kan jag hoppa upp igen. Ja, men det här suget inte funkar. Games fuck. Döden håller på att kämpa. Läser på MO Champion folk som pratar om man inte kan äta upp en pizza. Fan, det är typ ingen som klarar det. Absolutely. Oh, yeah. Heter han 3 eller något? What's up, bit on me? I'm back with a bang. This is what I do best. Today, this is probably the most mental thing I've done since the 100,000 calorie challenge for sure. This is every single pizza from the Papa John's UK. Okej, man ska göra något roligt här nu. Jag ska testa. Nu failar du. Så, då ska vi se om det går på min... Vad gjorde du det? Sa du innan? Streamade jag. Se om det är tid det tar. Det tar den inte. Så det var en grekisk pizza. Och det var ganska spicy. Men det här är den faktiska spicy pizza. Ja, det här är en spicy one. Jag tror att den här faktiskt blir kvar i min throat a little because I start coughing. In a little bit, but at the beginning here, I was really enjoying the pizzas. I love Papa John's pizza. It's one of my favorite things to eat. Ooh. This one is a little bit spicy. Yeah, I don't know the names of every single pizza. There's a couple of spicy ones in here. I'll list them all below in the description. This one. Called all the meats.
Det var lika stor framgång där som bra. My local Papa John's is like miles away, so... Pardon me. Excuse me indeed. Yeah, my local Papa John's is a long way away, so there's no hope of me keeping these things warm, and I wasn't about to reheat 13 pizzas. I think that would probably have been a thankless task. So I just got down to eating the cold ones. I'm trying to limit water use here. Trying to limit the use of water here because I've barely got the capacity to get the actual pizzas down, let alone with another like 4 liters of fluid on top. But it's so hard because cold pizza, the crust is just so dense, it's really hard to break down and swallow without using liquid. So what is this one? The works. So far I've eaten the Greek pizza, the hot one, and all the meats. All the meats have been my favourite so far, but this one looks good. Händer ju ingenting ändå. Tyvärr inte. Otroligt. This has a weird name. This is called the Garden Party Pizza. So it's going to be pretty vegetable heavy, I assume. What the heck? I don't think they're supposed to leave the, grill pan in there. I call it a Papa John's souvenir. Händer ingenting! På låda. Flavor with this that made it unenjoyable. It was kind of textured because there's so many vegetables. It's a little wet, which I don't know. I didn't really enjoy so much on a pizza, which is already pretty, pretty good. Anyway, I'm not going to keep talking for now. I'll join you in a couple of minutes. Regular cheese and tomato. Seems like an idea. Well, I think you must have cooked this one first because this is the coldest.
Kolla på han så länge som tuggar. Tuggar pizza. Fail. Ladda den för dig eller? Mm. Failat till mig. Fan man är ett pizza. Jag blir sugen på pizza. Det är som jobbigt att kolla på sånt där, man blir så jävla hungrig. Fast man egentligen inte är, man är proppmätt så ändå blir man hungrig. De har inte öppnat i Len i Växjö va? Papa Jones. Fan, is allt det där. Hungrig. De blir sjukt på en timme. Och han äter hur många som helst. Kan inte hur många som helst, men en hel del. Fan, hamnar all mat liksom. Magen är gräs, men. Nu började tryta för 12 minuter in. Han har pejat för skiten. Tycker man skulle funka. Ja, de brukar. Jag ska inte fatta om de jävla keys som finns. Mest lite jävla quick.